Mitt hår blir så fult och trassligt här. Men naglarna verkar bli bättre. De tycks trivas i fukten. Vad handlar det om? Ärligt, tycker du att jag börjar se gammal och skrynklig ut? Jag vet inte. Jag tror att det är konst. Vad är konst? En bok man kan köpa. Men det kan man väl med alla böcker?